Klassisk musik har fortsatt att komponeras och den komponeras än idag. Men vad är egentligen klassisk musik? Ofta när man pratar om klassisk musik så menar man västerländsk musik som spelas av symfoniorkestrar eller delar av dem. Många menar att det är ett viktigt krav att klassisk musik skrivs ner. Improvisationer hör liksom inte hemma inom klassisk musik utan man bör på något sätt skriva ner noter för att det ska kunna kallas för klassisk musik. Konstmusik kallar många klassisk musik som skrivs idag, nu, på vår tid. Den musik som skrivs nu kan ju inte vara klassisk redan när den skrivs. Man skulle alltså kunna förklara det så här. Klassisk musik är den musik som skrevs då och konstmusik är samma typ av musik men den skrivs nu eller i framtiden. Den här presentationen ska handla om modernismen och musiken på 1900-talet. Den franska kompositören Erik Satie levde vid sekelskiftet mellan 1800-talet och 1900-talet. Hans musik har blivit till stor inspiration för flera av modernismens kompositörer. Modernismen handlar till stor del om att inte följa regler och normer som tidigare har funnits inom musiken. Kompositörerna under modernismen har varit så fria i sitt skapande så att det är svårt att hitta en gemensam stil som förenar dem alla. Men en tanke som är typisk för modernismen är att musiken finns överallt. Att det bara gäller att hitta och samla ihop den. Och det har lett till att kompositörer har använt sig av alla möjliga ljud för att göra musik. Det kan vara vattnets porlande tillsammans med fåglarnas kvitter eller metall som slås mot asfalt. Listan kan göras lång. Kompositörerna under modernismen har försökt få det yttersta ur instrumenten och de har försökt prova en massa nya kombinationer. Man kanske slår på en trumpet, man kanske blåser på ett trumskinn, man har bildat slagverksorkestrar och det var inte tänkbart tidigare. Mannen på bilden preparerar en flygel och det här har också varit ganska vanligt, alltså preparerade pianon eller preparerade flyglar. Han placerar små objekt mellan strängarna inne i flygeln för att uppnå olika effekter. Under modernismen har man också börjat skriva musik utan tonarter, för det var en del av den nya friheten att man inte behövde hålla sig till en speciell tonart. Och under modernismen kommer vi också tillbaka till polytonal musik. Och vad var nu det då? Jo, det var ju under renässansen när flera olika stämmor liksom var värda lika mycket och inte behövde anpassa sig så där värst mycket efter varandra för att passa ihop. Under modernismen så
har musiken spelats inte bara i olika stämmor utan i flera tonarter samtidigt. En känd modernistisk kompositör hette Arnold Schönberg och han skapade något som kallades för 12-tonsmusik. Det var musik där varje ton i skalan skulle få samma utrymme och hur stort det utrymmet skulle vara, det räknade man ut med hjälp av matte. Andra kända kompositörer under modernismen var till exempel Igor Stravinsky och Bela Bartok, Dmitri Sjostakovitj och John Cage. Nu ska ni få höra ett stycke av ungraren Bela Bartok. Efter modernismen kom postmodernismen. Ett av de mest kända och kanske också mest udda verken som skrevs och kanske som någonsin har skrivits var John Cages 4:33. 4 minuter och 33 sekunder eller bara 4:33 är en komposition från 1952 för vilket eller vilka instrument som helst. Och noterna talar om för musikerna att de inte ska spela på sina instrument under hela tiden för stycket. Verket sägs bestå av de ljud som lyssnarna hör från omgivningen medan stycket pågår. Men det är vanligt att man tror att det är 4 minuter och 33 sekunder av tystnad, men det är det alltså inte. Titeln fick stycket efter hur lång tid det tog första gången det framfördes. Och John Cage fick inspiration till stycket dels genom sin övertygelse om att vilka ljud som helst kunde vara musik och dels genom att han hade studerat zen-buddhismen. Han tyckte själv att det här var hans absolut viktigaste verk. And now a performance of John Cage's 4:33. Please welcome our soloist, William Marks.
Så här fortsätter det här stycket i 4 minuter och 33 sekunder. Är det här musik? Någon som hostar, någon som skruvar otåligt på sig på stolen, någon som hyschar den som hostar, någon som fnittrar lite nervöst. Vad tycker du? Kanske finns det lika många svar som det finns lyssnare. Det här får avsluta denna film som har handlat om modernismen, postmodernismen och musiken på 1900-talet. Tack för att du har lyssnat!